Victorias avslöjande om Mello, vi kollade också i lördags. Festkvällen på museet, där kronprinsessan Victoria kommer ut som Mello-fan. Vilken härlig glimt från kronprinsessan Victorias lördagskväll hemma på Haga. Svensk dam var på plats när hon idag invigde Nordiska museets nya utställning Nordbor, och under rundturen hände det grejer. Victoria kom oväntat ut som Mello-fan. För vid en av montrarna stod lilla Ingrid, 5, och det dröjde inte många sekunder innan hon och Victoria hade hittat varandra, i sin gemensamma kärlek till Melodifestivalen. Kronprinsessan Victoria på Nordiska museets utställning Nordbor. Utställningen består ju av en hel del saker som svenska folket har skickat in och Ingrid hade bjussat på sitt gosedjur, i form av en morotsformad Jesper Röndahl. Han och Farah Abadi ledde ju hela alltet i fjol och moroten fick alltid vara Jesper när lilla Ingrid lekte Mello. Och morot Jesper, han gick verkligen hem hos Victoria, som fnissade lite. Nämen vad kul, så det här är Jesper Röndahl. Men nu är det ju nya grejer som gäller, eller hur? Och så fortsatte Mellosnacket. Såg du i lördags, sa Victoria och Ingrid nickade såklart. Vad roligt. Ja, det gjorde vi också. Visst var det bra? Och vi, det är förstås hela familjen hemma på Haga, prinsessan Estelle och prins Oscar, hunden Rio och prins Daniel. Ska vi gissa på ett snacks? Ja, då blir det självklart Estelle-favoriten popcorn. Utställningen Nordbor, om människorna och livet i Norden genom 500 år, är Nordiska museets största satsning någonsin. Öppna nu på lördag, den 10 februari 2024.